Musikern Svenne Hedlund har dött. Artisten ska ha somnat in nu under morgonen. Det bekräftar en av hans vänner. Och Hedlund, han blev 77 år gammal. Aftonbladets nyhetskrönikör Jan-Olof Andersson har jag med mig nu. Jan-Olof, hur skulle du beskriva Svenne Hedlund och hans artisteri? Ja, men han var ju framförallt stor under mitten av 60-talet när han var sångare i Hep Stars, som alltså, om man var, jag var inte mer än 10, 11, 12, 13 år då, men jag hade precis börjat lyssna på popmusik, och det fanns ju en våg av svenska band, Hep Stars, Tages, Mascots, Oland the Anglers och några till. Och alltså, de här var ju enormt stora på den tiden, turnerade i folkparkerna och drog tusentals människor och hade, alltså de hade ju hits på topplistorna, Tiger Top till exempel, som slog både Beatles och Rolling Stones. Och Svenne Hedlund var ju då den snygga sångaren i Hep Stars, det kanske allra största bandet under en kort tid. Ja, för vi har ju en chatt här på Aftonbladet där våra läsare har fått skriva in vad de minns av Svenne Hedlund. Och det är väldigt många som skriver att han var deras stora idol just på 60-talet. Jag såg att det var en person som heter Agneta som skrev att hela hennes rum var fyllt med bilder av Hedlund när hon var yngre. Vad betydde han för svenska folket? Ja, men han blev ju en frontfigur för den svenska, alltså för den svenska popmusiken kan man säga, eftersom det var ju nytt allt det här med Beatles och Stones, och sen kom den svenska vågen strax efteråt, och han blev ju en frontfigur där som sångare i Hep Stars. Otroligt populär och jättestor flickidol, men samtidigt en människa som verkar ta framgången med lite distans. Jag såg just för någon timme sedan att Björn Ulvaeus i TV4s Nyhetsmorgon har pratat om att han var en väldigt ödmjuk kille som inte lät framgångarna stiga åt huvudet. Och Björn var ju då, alltså Björns sen kollega Benny Andersson, de har jobbat ihop ända sedan dess. För Benny var ju den musikaliska motorn i Hep Stars som skrev låtar och så. Men Björn var ju samtidigt med i ett band som hette Hootenanny Singers som turnerade. De var inte popband, det var mer folkmusikband, men de turnerade också i folkparkerna mycket och stötte ju på Hep Stars säkert på alla, eller på många turnéer och sådär. Mm. Och det var ju med Hep Stars då som vi är inne på som Hedlund slog igenom, men hur såg karriären ut efter det, Jan-Olof? Ja, sen alltså Hep Stars levde ju under bara 3-4 år och sen träffade ju han flickidolen Sven då, chockade kanske en del genom att bli tillsammans med en svart sångerska, Charlotte Walker som hon hette när hon kom till Sverige på turné med sitt band The Cherries, och så småningom gifte sig och hon har hetat Lotta Hedlund sedan dess. Och de började sjunga ihop, hon gästspelade på en del Hep Stars låtar har jag för mig. Men framförallt bildade de duon Sven och Lotta, de var med i Melodifestivalen med en låt som heter Bang and Boomerang, som var en ganska stor hit på den tiden. Och sen höll de på och turnerade i alla år. Hade kanske inga jättestora skivframgångar under senare år, men ja, de fortsatte leva på sin musik i alla fall. Mm. Och till sista, Jan-Olof, vad tror du att Sverige framförallt kommer minnas av Svenne Hedlund att ta med sig? Ja, men det är ju några låtar från den tiden tror jag. Alltså, Cadillac, Farmion, Sunny Girl som Benny Andersson skrev, en av de första låtarna han skrev. Alltså, de där låtarna kommer åtminstone för oss lite äldre generationer alltid att finnas kvar i minnet.